Så, nu kanske det är. Jävlar namn, dagens ungdomar! Vadå dagens Och så ungdomar? tar du åt det Ja. direkt. Det är bra. Nej men Tryck vadå på dagens ungdomar? Och nu ser jag mig. Before dawn. 10 FPS hade jag. Jag hade bättre än Jesper. Bättre än din mamma. Oj. Oh. Oh. Vart tusan är vi? We make it to New Orleans. There's a cheeseburger museum. Once the world cheeseburger back to normal, museum. I'm buying you guys a steak dinner. Så jävla nöjd. Men nu kör vi någon random bana som inte vet vad han heter. Vadå nu kör vi någon random bana? Det är random random. Ingen random. Det där var du som gick framför mig. Nej. Jo, oh, då. Ja, där. Det är ingen random bana. Det är Before Dawn eller något sånt. Inte den där zombien i alla fall. Jag tror att han sjunger. Bottle of puke here. You're having a brown goddamn terrorist. Whatever. I'm Hank Kowalski, and I'm the head of security here at the Crossroads Mall, which is north of the city. It's insane here. So, come to the Crossroads Mall if you want to live. Okay. Okay, där var en zombie, och någonstans är en boomer. Det finns en molotov här inne. Ja, men jag hörde den en pipe bomb. Jockey! Åh, kickar. Åh! En boom boom! En boom boom. Jag ser en smoke room någonstans. Jag skjuter lite på Jesper ett tag. Nej, jag vet inte vart den där smoken tog vägen. Den var i skogen här någonstans. Ja, men jag tänkte att jag skulle inte följa efter dem för jag såg inte ett skit. Där är han. Det finns en D-fiber här. Nice. Köp ny. Så har du just köp ny. Ja, nu. Nu jävlar. Är det motorsågen nu? Nej, för fan, det är en sån här, Erik, en sån här. Pistol. En sån här. Nej. Vad var det där? Det var jag. En pistol. Ja, det är en sån här pro-pistol. Jaha. Du menar en digel. Fan vet jag kan inte pistoler, okej. Okay? Jag låtsas bara. Jag kan inte spela spel heller. Kolla, det här är bilen. Från filmen. Har ni sett Dawn of the Dead? Shaun of the Dead? Nej, Dawn of the Dead. Okej. Okay. Från typ 2003 eller någonting. Säkert. För det där är bilen som hon kör när hon kraschar. Vi måste se den. Om ni inte har sett den. Det är bra. För film? En zombiefilm. Men Shaun of the Dead? Nej, Dawn of the Dead. Men Shaun of the Dead? Men ja, vi vet vad Shaun of the Dead är. Jag borde spela med pistoler oftare. Det borde inte jag, jag hatar pistoler. Pistoler åker med mata hela tiden. Man behöver inte oroa sig. Jag borde däremot använda shift oftare. Shift. Shift. Man siktar bättre när man använder skift. Ducka istället. Ja, man duckar och skiftar bättre. Det är ju bäst om man duckar. Ja, det är det jag säger. Jag borde inte använda skift. Bakom! Oh, jävlar! Jag duckar ju. Jag är bakom! Ja, du blir penetrerad i poisonous acid. Det är jävligt mycket penetration här bak nu. Oj! Någon spitter som stod och slog på det. Ja, jag hade inte bara en, kan jag säga. Du hade bara en spitter. Men kolla, jag duckar ju på shift. Ja, duckar på shift, varför gör du det?
Inte fan vet väl jag, för det är bekvämt. Vad fan duckar du på? Typ kontroll. Som alla gör i alla spel. Nah. Jo. Kan hända att jag ändrade det när jag hade min gamla dator. För att då hade jag inte mina tangenter på rätt ställen. Shotgun! Shotgun! Var är shotgun? Här är shotgun! Där är något mer. Shotgun! Wow! Where is the motherfucking shotgun? Jockey. Oh. Jockey! Jockey! Det där är inte en jockey, det var en smoker. Det där är en jockey. Boomer. Och Jesper står bara där inne. Ja, han bara står och stirrar. Vadå, boomer? I'm YOLO. Bilen? Bilen, sa jag. Åh, motorsåg. Men jag vill behålla den här pistolen. Den här pistolen är förbannat bra. Det är zombies där uppe. Ja, jag såg det. De får stå där uppe så mycket de vill. Två. Ja, kolla där uppe är det zombies. Och den splittar där uppe. Ja, jag vet. Nu. Hon. Den. Det. Den. Ja, Nick dödade den. Shit, asså det. Reloading. Jajamän. 1995. 1995. Jajamän. Jag måste börja säga det på jobbet också. Nej. Va? Nej, där är bara Alimak. Alimak. Det är fan save. Alimak! 36, 46! Åh, oh, vad är det här? Nej, det var inget intressant. Det är galla. Det var det jag sa, inget intressant. Är vi tillbaka här nu igen? Nej, det är vi inte. Jo. Nej, det är vi inte. Fan, var det här vi började? Du ser det här typ ser redant ut. Vad fan har gått en jävla cirkel för? Jesper. Det var ju en pil för safe house. Ja, pilen går hitåt nu. Vart fan är Jesper? Jesper, vad gör du? Killa. Man up. Nej, tank up. In liberation. Det var bättre med de gjorde egna banor, för då kunde man gå vilse. Det är inte lika linjärt. Oj, oj, oj. Du kan vara en linje. Oh, holy muck. Åh, en... Typ en charger någonting. Charger! Boom! Headshot. Åh, nu kom det för mycket folk. Ah, smoker. Jag ser en smoker, han kommer på fan. Mycket bra folk bakifrån. Alltså han vill inte dö, den där jäveln. Nej, jag märker det. Alltså går det bra, Erik? Ja, men Nick går ju bara och vi hjälper tillsammans. Och så Nick kan bara följa efter er och hjälpa inte mig. Och... Så jävlar, vad gör det? YOLO! Okej, nu är jävlar. Och där är safe house, bli dit. Vi fick inte dit från början. Vi är efterblivna, okej. Ammo här! Ammo! Ammo. Inte så mycket att fylla på. Nej, det var inte så mycket för mig heller. Oh. Står inte en giftig syran. No. Nej. Boomer. Ja, men där borta var en boomer. Det var den jag syftade på. Jag syftade på hunter som var på mig. Ja, som jag delade.
two for me. Oh shit! Watch out! Reloading! Reloading! Reloading. Ja, ah, nej, killa med. Nice. Det är därför jag älskar att köra med bottar ibland. I alla fall en bot. Reloading. Jaha. Nej. Snarare att jag skulle döda. Egen hand. Utan assistans. Men kan ni sluta skjuta mig? Kan ni sluta gå framför oss hela tiden? Jag gillar inte att det är så skogigt här. Man ser dem inte lika bra då. Ja då. Laser sight! Med shotgun. Ja, fan, klart jag ska lasersikta på min shotgun. Reloading! Reloading! Är vi redo? Nej, vänta. Kör jag. Jag vill kika in den här först. Reloading. Oops. Man kan få oss upp. Taket. Hjälp! Tack. För i helsike. Här är vett eller solav. Det gick inte som det skulle. Kan man lugnt säga. Shvip. Smoker någonstans. Var är smoker? Lol, jag skjuter Nick hela tiden, typ. Åh, jag såg till... Hjälp! Åh, nice. Nu har jag slut ammo. Åh! Han då? Ja, jag skjuter Nick. Safe room här. Oj, de fångar med. Oh. Reloading! Ja. Ja. Reloading! Navy. Spitter! Whoop! Whoop! Spännande. Ja, men vi måste väl vänta tills Nick har dött. Kan passa på att heala. Ja. Läck! Läck! Jajamän. Jajamän. Ganska stora banor tror jag. För jag får ganska låg FPS när jag laddar till nästa bana. Nu är det alldeles klart. Jajamän. Oj, de har för fan katana här borta. Golfklubba! Jag är på. Jag vill nästan ha den. Jag tar den.
Vänta då! Aj, du skadar mig! Alltså det där! Försvinner dig själv. Ja, för han som katanan med. Alla kom där, fan vad fan är det här? Det här? Nu är vi där tjejen som det handlar om. Då hon träffar tre randoms. Och en är gravid. Åh jävlar! Ja. Kommer lämna sig. Det går inte så bra. Vadå? Det är ju hit vi ska nu. Det är inget smart att stå i buskar, man ser inte skit. Get ut. Hela Nick. Varför inte Johanna? Hon är ju sårad där. Jola. Vad i helvete Nick, jävla KS. Han är fan bra på det faktiskt. Kolla, här är Midnight Riders bussen. Alltså Nick, KS. Reloading. Då bannar han. Kan. Ja. Oh, kicka. Reloading. Vem kickar den nya bännen? Oh, fuck you up, mate. Hey. Oh, boomer. Reloading. Jag såg den faktiskt. Oj. Reloading. Danger på den där. Jag vill skjuta på den. Ja. Är det som här en witch? Jo. Ja, det var bara jag. Ammo up here! Anyone need some pills? Vi måste alerta mall security. Anybody hear me? What, you got a screw loose or something? I can see through the cameras hooked up outside that you brought a buttload of infected with you. It's a fucking infected party out there! What'd you do, invite half the city? You're smoking something vicious if you think I'm gonna let you in here. Ooh, ammo. Y'all better clean up that there and before I even think about opening this door. Reloading! They're coming now. Oj. Ramlar lite folk från taket och så. Ja, taket. Okej, kan behöva hjälp. Det är bra. Jag tankar upp det här. Då vill att du kan slå dem när de står och slår på. Jo, men om ni skjuter på dem, då är det lugnt. Ja, nu är det folk överallt. Ninja sword here. Ninja sword. Ja, varför skulle du inte vilja ha ett ninja sword? Det är inte så long range. Jodå. Jo. Zombies är inte så long range heller. Range. Det som spotta terminal. Och den som spottar spott. Uh-oh.
position and Billy Rose have done good. Find lost cranks for the crane. I got no idea what's in those rooms. Is that on you? Hi, Dan. Great, you found one. Jag är på taket. Oh. Jo, jag visste det. Jag stod nämligen och tittade på han. Och så är det en sån där jävel. Kommer en massa zombies. Nej, knapp. Spitter. Va? Jag försöker zombies döda oss. Här är en del. Just det. Just det. Just det. Det här minns jag ju från filmen. Amen. Det här är inte ens med i filmen. Dump. Åh, combat shotgun! Nu kör vi, det är bara att rusha. Ta inte mycket att göra där. Tråkigt. Kan man öppna den här? Troligtvis. We got guns! Nu är jag ändå här. Hur många har vi hittat? Jag har hittat två. Har ni hittat någon? Två. Men det har vi ju alla. Ja, varför klagar ni? Nu får jag upp. Nu får ni ner igen. Nu får ni upp. Hej. Hej! Olof! Är det någon som är sugen på att börja spela något nytt roligt spel? Ja, absolut. Har du hört talas om Left 4 Dead 2? Kul spel. Hej, har du hört talas om Left 4 Dead 1? Ja! Nej, men Robocraft, gratis på Steam. Vi kommer att prova det här. Det är faktiskt nice. Robo what? Robocraft. De bygger rymdraketer och ska skjuta el med den. Det lät kul. Oj, vad är prova den, nu får jag hela. Åh, jävlar mig! Tack! Jag måste heala. I cover you from this side. Jag kan ju inte få mig ut härifrån för tanken och... Whoops! Han körde mig! Han körde mig! Alltså jag hade typ såhär 0% liv om ni undrade. Åh, keep shooting! Tack Johanna! Hjälp ena, hjälp i andra. Team Flash! Ni går i fel håll. Oj. Jag litar på Johan fast det... Nej, jag gick bara in genom en dörr och skulle kolla vad som var. Litar på Johan. Och så hör jag en... Jag hör en witch. Ja, jag med. Det kan vara en illusion. Ah. Men jag antar att Jesper kommer att skrämma upp skiten på allting han hittar. Fan, jag vill in i... Gå in då. Jag fick inte gå in dit. Vad står här? Nej, se på fan. Vad är det för jävla skjutspel? Fan, det är smoken. Jag var på övervåningen. Jag tog ner en dit. Det är en trappa. Ja, där är trappan. Ah. Bra, Nick. Han kan hitta trappan åt mig. Fan, de här lådorna var ju bara... Buggiga. Finis. Ja. Grab the pipe bomb. Hunter. Pull yourself together, man. You're falling apart. Det är lite fel. Och så står bara så stilla och bara... Låt som sina... Torterade. There is one breaking news from the authorities.
Apparently the riots are not Jockey. Being detained and police might have lost communication. Should I stop victim of this inexplicable antisocial behavior, as reports are pouring into this news station of similar emergencies in several states surrounding our own. Oh, Nick. För en Nick nere. För att jag besök bakifrån. Ja, vi har besök framifrån också, men det fick jag. Ja. Trodde jag. Nu kom de mot er. Ja, det är lugnt. President, after reluctantly returning from his six-week vacation, has declared the affected areas to be in a state of emergency. The Federal Emergency Management Agency and the Lyssna på radion! Ni bara stick! Det är förbannat. Body system, det är lugnt. Va? Jag sa body system. Reloading. Grabbing some frag rounds! Nu har frag under. Ja. Boom! Var fan ska vi nu? Vars fan man vill. Nej, jag fick inte gå dit. Nej, det fick jag inte. Men ska jag måste heala han? Nej. Nej, låt han vara. Han klagar ju. Jag, jag, vad heter det? Charger. Sympati. Han behöver inte ha sympati för... Nick. Jens. Nick KS är ju bara... Safehouse. Ja, för fan. Fan, vem man KS då? Nej. Oj, jag är inte så mycket nu. Åh! Oh! Två! Jag sa ju att Nick KS. Jag har aldrig varit sökt upp på scoreboarden nästan. Oj, oj, oj. Även om jag hade samma som Jesper med skit. Det är inte fem. Sträck på benen och så bara ah! Det är nice. Det var inte så jävla safe room, tycker jag. Det är ju rummet som de sover i filmen. Ja, för sommer sig bredvid här. Ja, jag vet. Men de sover ju i det här rummet i filmen. Och så är det en... Nej, jag ska inte spoila. Throw the toilet through the window to proceed. Ja. Det finns ingen ammo någonstans. Jo, det är det här. Exakt här. Precis här. Ja, så här någonstans. Ja! Och så kastar du en toalett. Ja. Ja du, nu har du bulletproof. Inte toiletproof. De som har riot gear måste ni skjuta i ryggen om ni inte visste någonting. Jag vill bara mata på. Här finns det samma vapen som fanns där inne. Oh. Samma vapen, sweet. Där uppe är zombies. Jesper, bakom dig. AK! Åh! Oh. Nej. Oj. Alltså, jag vet inte om ni hörde det. Men nyss när jag plockade upp det här vapnet så sa Ellis: oh man, I wanted this rifle since I was 9. Stabil snubbe. Ja. Oj. Johanna. Men det är nu som man lärt att ha den. Det är jävligt bra att du skriver den där som gör det. Jag måste skylla på den jäveln. Det stod något om ATMs. Jag hann inte läsa det. Du bara, ah, skjut dem! Nej.
så jag köpade på dem med mitt, med min katana och jag bara, ja men jag testar väl slå på den. Det var väl in hindsight kanske inte smartast jag någonsin gjort, men YOLO. Reloading. Sure, it may look safe outside, but believe you me, you won't survive a second if you open that door. Reloading! Which? Close that door! What's your picture? You need to shoot me. Ah. I'm reloading. More or less. Will and will. Men vi gör det ändå. Det kan man gå utanför dörrarna nu. Alltså kolla! Det här, den här rutan är ju trasig. Det kom ju in zombies där. Ja, ja men det kommer ner. Ja, där. Men... Mm. Kommer bakifrån. Ja. Okej, det finns vapenammo. Någon fin! Ej, ej, ej! Det finns vapenammo där. Vapen, ammo. Det finns vapen. Vapen, ammo, vapen. Varså då? Jag är för idiotisk, så här fanns det vapen. Kom då, kom då. Kom då. Jag sköt mig. Kom då. Jaha, kom då dit bort. Det var en typ witch där. Ja, det var en witch som gick runt och jag såg den inte först. Och så höll jag på att gå runt linjerna. Vi var typ upp i ansiktet. Alltså kolla, hon stod precis här där jag står nu. Ja. Och så kom jag runt hörnet och lyste med flashlighten i ansiktet. Ja, men jag sprang ju rakt bakom det och så bara... Ja. Satans vad rädd man var då, alltså. Det, nu är det faktiskt ganska handy att ha... närstridsvapen. För då kan man inte by accident skjuta på witchen. Ja. Reloading! Kom då. Kom då. Kom då. Kom då. Kom hit. Jag har ingen jävla hund. Oh shit, Nika, besök. Vad fan är ni? Jag är på väg. Johanna, chop chop. Ta det lugnt. Fast ammo där eller? Nej, ska vi gå in här? Ja, då går vi in här. Här? Det var en fråga. Det kommer säkert att börja låta då. Det kommer att börja låta där. Men det finns... det finns grejer där inne. Här inne. Vars? Men vad fan är ni? Då går vi in. Jag trodde ni var bredvid mig nyss. Då går vi in. Ja, vad fan. Invalid on all card inserted. Find keycard. Ah, fuck keycard, nu kör. Find keycard. Här står ju en massa lådor, det var lite random. Det finns folk på baksidan. Jag vet. Jaha. Här, jag hittar keycard. Jaha, det var där inne, det var nyss. Ja, det var där inne bredvid någon tjej som var där. Vad fan skulle ni stänga den här tid för? Kickar! Det var inte jag som stängde där. Åh, oh, yeah. Där fanns det inte så mycket kul. Du är inte. Det var ett larm. Reloading. Det finns ju finns många nya vapen. Men jag vill ha AK. Jag ska ha vad AK. Erik, akta bakom dig.
Men ni då? Men du då? Du då? Det var tre personer som stod och slog på dig från ryggen. Ja, men jag hade några framför mig också. Bakifrån är farligare, då får de extra damage för det är från behind. Jo. Så är det. Jo. Reloading! Det är extra. Ej, jag healar. Här finns AK och ammo. Så, nu har jag följt ammo. Nightstick here! Är det med nu? Aj, aj, kapten! Åh! Katana! Jävla KS-er. Jag lät en dygn nu, sköt. Inte jag, jag är typ 100 meter bakom er. Det är en boomer där. Ja, och jag är 100 meter bakom er. Åh, det är här de är! Shoot him in the head! I filmen. Weapons over here! Okay, I can help you guys. I have plenty of guns and ammo here. I can shoot the infected hanging around the outside of the mall. But don't come out yourselves. It's tough to tell the difference between them and you. Pang, pang! Oj! En stor tjockis! Oj, där var det en tank! Jo! Jag vill heala mig själv, jag ska heala mig själv. Varför skjuter du på marken? Det var en zombie där som försökte döda mig medan jag försökte döda en tank. Så blev jag förbannad. Är det en rullstol? Jag hade fått nog, helt enkelt. Hajting. Men jag hade däremot lite extra ammo, så då tänkte jag, ah fan, jag skit gärna. Ska vi inte stänga dörrarna? Nightstick here! Nej. Oh! Herregud, vad rädd jag blev. Kom igen! Nightstick here! Get your ass through there! Vars då? Här! Kom on! Reloading! Reloading! Save them. You're my books from Bookborg! Reserve your copy of your best and clever sorcerer and receive a free pen light! Down, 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 down. Ja, vi ska leva, vi ska dö i Norden. Flytta på det, jävla tjockis. Reloading! Reloading! Vi ska leva, Där kommer vi oss inte upp. Vi ser inte dörr här annars. Åh, jag vet. Ja. Det känns att jag vill inte använda dörren när jag klättrar på ett hos mig. Precis. Nej, jag ville kolla om det här. Förlåt. Reloading! Vad fan är det liksom? Vad fan är det?
Erzbert. Som Erzbert. Erzbert. 25. Reloading. Så stod det. Och Eriks, kolla. Autumn Flannel Event. I have to look at Flannel Selection. Det är till och med K, kolla. Nice. Sälj du skjortor? Screenshot. Screenshot. Så är ni med, för det kommer komma en hunter. Någon jävla skrik. Ja, jag är med. Det är en hunter som skrik. Men vi är typ precis vid ett safe room. KS! KS-guden, tack tack. Inga applåder. Det var ingen som stängde dörren. Förbannat. Dagens ungdomar! Kan inte stänga en dörr. Oh. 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 Inte sist. Gud vad stolt jag är. Min framsteg. Oh. Ja, vi ska leva, vi ska leva. Hej Monica, hej på dig Monica. Hej Monica, hej på dig Monica. Hej, oh, Johanna. Hej Monica, hej hej. Dominera mot showen i katanen. Blablabla. Vad för fan? En. Ja. Det var allt ont om hon vart. Ja, för fan. Cool. That's what I'm talking about. Hej Jesper. Hej då. Hej igen Jesper. Hej Monica. Monica. Jesper, de som springer bakom det tror jag. Jag ska skjuta han. Jag sköt han. Reloading! Bra. Här är Marcel. Ta den till Jesper. Du kanske ska döda han. Du ska döda han. Nej, jag ska säga åt dig vad du ska göra. Okej. Ska jag döda folk? Du har folk rört framför dig. Skjut. Snyggt Jesper. Reloading! Oj. Sköt hon i ryggen, det var inte så jättesnällt, men det fungerade också. I prepsen. Jag har någon stor grej, tror jag. Säg det. Hör du. Charge. Oj. Reloading! Stop that shit! Weapons over here. This is the third lobby. Thank God for all the extra bodies around. We're using the set above the barricade to keep out the zombies. Watch out! I just don't know how much longer we'll pull them back. Witch! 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 Hide. Är det någon som är där, som ser skuggan på där uppe? Nej. Där, bakom det. Hon är där borta. Ja men det är det, men vi ser skuggan igenom. Väggen. Men hon är inte uppe, hon är ju... Där borta sitter hon ju. Ser du honom? Men hon fattar inte vägen för mig. Hit me. Åh, det var hon ju. Jag sa ju det. Don't worry about him, he's crazy. Reloading. Nej man. Johanna, vänta på oss. Va? Pro-tip. Jag väntar på er. Jag är bak borta. I thought we were closer than that. Reloading. Oh. You sucker! I warned you. Don't come to my shop. If my provocation can't wait. Thank you. Hey. Okay. Food.
Får vi springa hela vägen runt? Nej, jag måste bara hila. Nej, vet du vad? Om jag inte healar kanske Nick kommer att heala mig. Jag kan spara mitt medpack. Mitt first aid. Tactical. Det fanns ingen typ ammo där inne. Nej. Är du säker? Okej. Okay. Hör ni det där? Fy fan. Det där är inte en boomer. Det är ingen boomer. Det var en boomer som inte är då. We have guns here. Defibrillator here. Quest. Jag stod långt borta med en shotgun. Hur fan fick jag killen på det där? Homie. Just den 0,1% av den. Ja men typ. Yes, boy. Nu är jag besviken på dig. Oj. Varför är du besviken på Jesper? Jag stängde dörren fram. Tragiskt. Det finns en golfklubba här. Och... Lasersikten! Oj, lasersikten! Zombies. Lasersikten? Jag tror det är mer relevant med zombies. Du inte har lasersikten på din katana. Jag hittar ingen lasersikten. Hej, Erik hit. Vars? Gärna denna. Gärna. Oj, jag har lasersikten. Hopp! Oj, skjut mig. Hela jävla tiden. Det är mamma du går fram med mig. Look out! Hej Monica, hej Petra, hej Monica. Decapitation. Wait, shoot me. Reloading. Find coin. Start ride. Just the coin. I found a coin. Kom hit. Weapons here. Ja. Stoppa in den i det där hålet. Hopp, jag kunde göra det. Ja. Om ni är bra på att kasta till varandra förstår. Det var en bra ride. Då borde de ha pallat nu i stället. Ja. Men vad fan hon... Fy! Men skjut han då! Fan! Alltså ni är ju... Dåliga. Varsågod! Boomer, oj, hejdå! Stod du på? Kan ni rädda mig? Jolo, vi spelar in Robocraft. Reloading! Nu kan vi springa. Reloading! Reloading! Stop shooting me. Dun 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 dun
En tomte. Ja, det är ju... Det är ju... Vad heter han? Gnomski? Nej, Gnom Chomsky. Ett och tomte. Gnom Chomsky! I... Dark Carnival så får man en achievement om man tar med sig Gnom Chomsky i hela... Hela leveln. Vars var din gun? Det är som där. Jag får ska ha min AK. Dum. Propane tank! Tog den vägen? Hej! Vad fan är ni? Väl ingen fram. Kom tillbaka! Vi ska spränga väggen. Nej. Jo, det ska vi. Vilken jävla vägg. Den där väggen. Tack! Oj, hjälp mig. Alltså Johannes sprängning var den mest lyckade sprängningen. Ja, precis. Kan jag säga till att den spränger av det? Men herregud, det står ju på framme på. Så dessutom så såg jag inte att ni var där. För på min dator var ni fortfarande typ 700 meter bort. Ja. Herregud Johannes. Ni var Johanna. Det, okej. Besviken som FN. Ni var det och det är true, vi ska ner. Men nu är det ser du på den här pilen. Den där pilen. Det är mammas pil. Här fanns ju ett... Cattlebat here. Cattlebat här, ja. Den här pilen. Den där pilen. Reloading! Nej, which one's close? Jag vet. You know, like... Reloading! Där lät den nog sämre. Jag har slut ammo. Ja, snart slut ammo. Jag har mycket ammo. Reloading! Spela nick. Perfekt. Oh shit. Oh my. Charger. Så låter det när man tar adrenalin. Satans också, vad gjorde jag nu? Hako. Ah, han inte tar Hako. Shit vad jag låter med den där freaking damn it. Lappelag, oah. Hur min vän är häxan? Det var typ en halv sekund. Johannas topp. För dig, ja. Inte för mig. Inte för mig. Alltså just när den kom då hade jag laddat klart. Jaha, du har inte laddat klart för mig. Nu har du laddat klart för mig.
vapen ut. Jag får bra dator ibland. Ibland. Okej. Okay. Det är hjärta där. Vars? Oj. Finns det ingen hälsa någonstans? Lol, alla tog väl det. Vars hälsa? Här är slut. Här är slut. Tog allt. Naja, skit i det. Följ. Lag spike. Spika lagget. Eller hur det är, Jesper? Jajamän. 1995. Vad dog han ut? Han gick ju runt och mitten med annars som trodde någonting. Jag ser på TV. Ladies and gentlemen, if there is still anybody out there, I'm told that we will be signing off the air soon. I want to depart with a special comment. Is this finally the end of our civilization? Oh, reloading. It's the end of the world. Det här var min zombies. Glesa zombies. Man. Reloading. Upp, okej. Det är förbannat jävla. Reloading. Boom bomb. Outside. Answer Hank to proceed. Vart då? Där borta. Kowalski. Nej, det är Kowalski. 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 Good luck. Thank you. Tack. Hey, Mr. Charger. Oh, Mr. Charger. Reloading. Yeah. That was a bad exit. Kanske för att det inte är en exit, vi ska upp till nästa våning. Så här får vi oss dit upp då. Åh, ammo! Varför finns det ammo? Där inne. Skjut inte den här bilen. Hey, ammo here. Här är en utmaning. Okej, okay, jag besöker ammo-rummet i alla fall. Okej, okay, wow. BRB.
BRB som är... Som är, jag måste gå på toa väldigt mycket. Gud förbannat. Herregud. Vänta då. Du är passiv nu. Den kör igång på idle. Så den kommer fortsätta att springa mer, men ni får gärna backa med oss. Ja. Reloading. Gitta fort som fan. Guldfisken, den är på tå dominerar han fan. Ja, då skjuter mig i huvudet ner. Ja. Ja. Jag är inte klar snart. Nu är Johanna tillbaka. Oh. Johanna, du dödade typ en charge när du var borta. Okej. Okay. Jävligt prov faktiskt. Ja, klar som fan. Pro-tip, jag har lärt mig genom många år av att köra den här banan att det funkar oftast bäst om man typ nästan rushar. Rusha! Inte tok-rusha, men... Rusha! Här finns ammo. Rusha! Semi-rusha. Men semi-rusha. Hette tanken! Jag dog. Nej, du dog inte. Nu dog jag. Avkök. Det gick inget bra att rusha. Det är det jag säger. Semi-rusha. Oops. Jag fick en... någonting. Oh. Gilla. Men så här då. När... Oj, förlåt. När det inte kom så mycket zombies, då ska man tok-rusha. Och när det kommer massor med zombies, då ska man inte rusha. Vad ska man göra nu då? Hjälpa oss andra. Nick är inte en av oss. Och han har betyder familj! Familj betyder att ingen lämnas kvar! Eller något sånt. Jag vet inte. Märks att jag såg Lilo och Stitch typ förra veckan. Jag ska imitera Stitch lite. Ja, jag kan behöva hjälp. Min hjälp var att skjuta Nick i ryggen. Up and running. Hej, får jag heala dig på 2 sekunder? Ja. Reloading! Står du längst fram om du vill heala? Det är för att jag bestämde mig för att heala efter jag hade sprungit längst fram. Jag ville ha ett... Klara, ganska lugnt. Nu kan vi gå. Jag ville ha ett fint hörn att stå i medan jag healade. Boomer. Den tar ju fan aldrig slut. Nej, det är det som är meningen. Ammo nu.
Nu, det kommer vänster, vara ett problem, för jag misstänker att det kommer en tank snart. Det skakade som att det skulle komma en tank. Fan, det ska komma en tank. Reloading! Vi tar och chillar lite grann. Här finns ammo, här. Här? Här, det jag är. Reloading! Ja, det är jag. Jag har inte med här. Just ja, där är han! Med trucken, bilen. Special car. Åh, jag behöver hjälp! Ska vi bara hoppa in i handen? Det kommer och hjälp. Oh, tank. Jo, det var det jag menar. Ja, oh, fuck this shit. Vi ska in i bilen. Pro tip. Sorry. Jo. Pro tip, jag är in i bilen. Pro tip, du lämnar oss andra utanför. Ja, oh, jag har lärt mig att ibland måste man prioritera sig själv. Jag vill ge alla andra. Ja, men det är bara ni kör. Det där är bussen som de kör i filmen också. Eller de har två stycken i filmen. Nej, hade du inte däck som rörde på sig i alla fall? Nej. Vad skulle han med det till? Jag vet inte. Behövs väl inte. Absolutely nerd. I'm the only survivor of my destiny. And only one will survive. I wonder who it will ja, be. Ja, men en gång var ju jag den enda överlevaren. Så bara rättvisa att vi tur och sånt. En timme och fem alltså minuter. Nu är klockan 10:10. Dagens ungdomar. Udbannat. Oj, 823. 195. Hej Erik. Jag tog minst damage. Wow. Hade många med friendly fire. Nej, nu behöver bra, inte Erik. Duktigt. Peka ut någon här. Och kolla på träffsäkerheten. Accuracy. Eller headshots menar jag. Aha. Jag var bäst på de aha. Två. Aha. Accuracy var så jävla gud. Aha. Aha.